just because you broke her collection of old CDs. No other than your hand goes first out of her window. Här fanns bara någon skrålmusik. Nej. Men nu är det ju kört med hela den här inledningen alltså. Det ser bara fånigt ut det här med den här utstyrseln. Åh, vi som skulle överraska lite grann hade du tänkt då. Och jag som har trilskats med de här strumporna hela dagen. Nu får jag väl inte om med dem igen. Ja, men jag tyckte det lät rätt bra. Ja. Men har du inte hört med dem nu då? Ja, men de har då sett ut för något ändå. Jag menar, det här är några riktiga kläm, kostym och slips. Som vi hade när vi var unga. Tänk när vi har Bocenos orkester. Vi har noter och notställ och spelar fina bitar ja, till ja. Ett grov. Ja, ja. Ja, de kan väl så, spela på några basarar eller så. Så gjorde vi ju i blåsorkestern förr. Ja, det är några basarar ja. För tid. Ja, här är säkert. Ja, vi hade ju frågesporten förr ja. Då. Ja, med halva sådana sådär. Det kom mycket förr. Ja, men nu var det väl inte om det. Hur går vi nu vidare efter den här fadäsen? Vi kan ju spela en till låt medan ni inte är på hockey. Nej, aldrig i livet! Aldrig! Ja, ni är och lustiga, ni är äldre. Först när vi är små, då tjatar ni på oss att vi måste börja spela blockflöjt eller fiol eller något sånt. Så ska vi öva och bli riktigt duktiga. Sen tar vi egna initiativ och vill egna band, då är inte det bra. Öva skulle vi med blockflöjten, men inte sen. Nej, det där låter ju så illa så det kan det vara. Det är det, bara med väsen. Ja. Förr gick det att vara i samma stugg när de övade, nu kan man inte vara i samma bygge. Stäng när Kalle ser det väl, stampa in Opus One. Det var tiar och taxare, vi har uniformer just nu, nästan kostymer med slips. Och inte grädd, titt hur de ser ut, de skämmer ut hela revyn med det där spöken de har på sig. Det är era gamla hippiekläder vi hittar, de här verkar originella tyckte vi. Tänk vad fina bitar vi spelar. Och vad här händer mycket? Ja. Konsum stämmer med blåsorkestern en gång per år. Ja, jäklar. Och pjäxloppet med prisutdelning bort i templet. Ja. Och i grupp på NTO det var en revy med Sigurd och Ludde och Sture och Ellon som sett Maria var en sjöng den där Ludde och Gunn Boström. Ja. Ja, i ljus var det revy om. Alla heter Rune, alla karar. Nej! Inte Bengt, nej. Inte Bengt, nej. Ja. Och Difference som jag var med i, det var som bomull för mig istället för skrål. Bosse, kan inte vi börja nu? Jag lägger ner och snyt med. Nej, då ställer man kan luta lite på tiden. Tänk vad trevligt vi hade. Men tänk när vi fick vara med morsan till stan och fick på någon hushållsfilm med Sten Nilsson. Det var otroligt. Ja, klart. Men du vet, filmar du? Tänk Åsa Nisse, när jag var Åsa Nisse i templet i Bjuter. Det var köerna bort i Nykristens café. Ja. Och på Bjurliden, där sparkar Bjurs fotboll. Ja, jäklar. Det var Acke och Barry var med och Läckat John. Och, ja, far ni var med så då. Ja, för skjutsingen. Ja, och sen är Kjellberg förstås som kutar och knixar på högerkanten. Ja, och vem var Kjellberg då? Yeah. Kjellberg vet inte vem Kjellberg är. Liten och satt. Yeah. Satt han? Du sa ju att han kutade på högerkanten, miss.
Du begriper inte här. Nej, ja, du är för ung förstås. Jo. Harrebror min minns jag. Örros Helge och Hjältåke var bak i den. Men du, Hjältåke, då har du fel för han spelar i Lyrarna. Du måtte väl aldrig vara på Bjurliden och sin och fotboll. Hjältåke, han spelar högerback. Nej, men jag tror han har rätt där lite. För Hjältåke, han var på Lyran på torsdagen. Ja, här kommer jag väl ihåg, för här brukar jag själv vara så där. Ja, men då var han väl på Lyran på torsdagen och så repade han sig så pass att han kunde kuta på Bjurliden på söndag. Det är väl mer med här? Att repa på torsdagen. Gud vad ni tror det. Ska vi köra det här numret nu eller ska vi gå ner och byta om? Men ställ mig bakom du. Ja. Det kan han behöva faktiskt. Ja, ni har väl sett på tv alla såna här pratprogram med någon självaktning. De har ju en tjoande och en applåderande publik så fort någon kommer in och så fort någon går ut. Snart är det säkert applåder under Rapport och Aktuellt och det ska inte förvåna mig. Men de har ju såna här studiomän, de vet jag, som värmer upp publiken så att de är riktigt i ansen så här när det kör igång på allvar. Så eftersom han tycks dröja så kan vi öva en gång så att han möts av ett riktigt sån här maffig applåd när han kommer in. Vi provar, så när jag säger så här, och här kommer, då tar ni och applåderar allt ni kan och gärna stampa lite med fötterna så att det mullrar lite grann. Det blir ett tryck. Vi provar.
Och här kommer... Ja, inte så pjåkigt faktiskt. Det är ganska bra. Men jag saknar busvisslingar. Jag tycker det är så fränt med busvisslingar. Och jag har tränat hela mitt liv och jag har fortfarande inte lyckats lära mig det. Jag har provat fingrar och utan fingrar. Jag klarar det inte. Så ni, det finns säkert flera av er som kan det. Kan ni klämma i med lite busvisslingar också så vi är ännu mer att vi provar en till. Och här kommer... Ja! Bra! Kommer du? Är det något fel? Eller? Nej, jag var det att jag trodde att... Ja, det skulle bli omorganisationer här, var det sagt, men... Ja, det är så mycket omorganisationer som man kan inte hänga med på alltihop. Kan jag sätta mig? Ja. När du nu är här så får du väl göra det då. Men vad gör du för någonting? Men ta ner kikaren. Sluta vi se vilka som är här. Nej, men publiken, de har ju kommit hit för att bli underhållna och inte bli uttittade med en kikare. Ta ner kikaren. Konstigt. Vadå konstigt? Ja, men det är så lite grygs på bordet här. Ja, så då, ja, det är då inte så konstigt heller. Alla som jobbar på bruket, de är nog på någon kurs. Vadå för kurs? Antingen är de på någon sån här kvalitetskurs ISO 9000 eller också är de på någon lojalitetskurs eller vad heter. Och vad får de lära sig där då? Ja, ta ner kikaren. Alltså kvalitetskurs är ju meningen att de inte bara ska vara bra på papper utan de ska vara bra på papper då. Eller också om vi tar det här lojalitetsbiten då, som till exempel så finns det ju utanför portvakten så finns det ett litet signalsystem med lampor då. Och då tänds sig lampor så fort det stannar någon maskin va. Mm-hmm. Och då om man har gått sån här lojalitetskurs då går man och cirklar runt på den här planen utanför portvakten. Och så fort det tänds en lampa, då springer man fram till portvakten och tar om att jag vill vara med och starta upp en hemmaskin eller laga fast man har ledigt skift. Ja, det kan man kalla solidariskt med företaget. Ja. Eller också så köper man så mycket stora aktier man kan för de små sparpengar man har hemma. Då, vet du. Sen man bara är stora, man har stora. Stora vadå? Aktier, sa jag. Du vet, Bosse, vet du, han som ligger bakom den här revyn. Ja. Han har ju flyttat till sågmyran. Ja. Vi ville vara lite försiktiga med sågmyran. Vi får absolut inte skoja med sågmyran. Jag är förbjudet till den här revyn, sagt. Varför då? Ja, alltså, de har väl inte så lätt i sågmyran heller. Eller nej, jag tror att det är så här att Bosse han kanske orolig när han ska gå ut och ta en kvällspromenad att han ska få sig någon smäll om vi är lite för dum. Ja, men då är det lugnt sådär. Risken är minimal att han möter någon när han är ute och går i sågmyran. Ja, skulle tro det. Nu är det så här att han har ju växt upp i Bjursa, han har bott länge i Grycksbo, så det är tur att vi inte är förbjudna att skoja med bjursingar och Grycksbobor. Ja, då hade vi fått gått hem nu. Mm. Är ni Toka eller är ni från Bjurs? För sig är det så där. Ja, jag ville bara vara lite sprid ute lite så inte blir bara på sågmyran hela tiden. Vart ni glada alla bjursingar? Ja, välkomna in i gemenskapen. Kan vi göra en liten undersökning och se vilka som mest representerar det här ikväll? Det tycker jag är så roligt att se. Så alla bjursingar kan väl räcka upp sin hand för att se? Får lite lyser. Alla bjursingar. Åh! Ja, vad tunt. Vad tunt. Men det är kolonin. Ja, lite det. Alla som är från Grycksbo inte på kurs upp med handen nu. Och så alla såg mina bud. Visa nu att ni är fler än ert rykte. Ni kan ju smyga upp två som ser lite mer. Ja, ni kan ha två här. Jo, det var det nog. Ja, det var bra. Några stycken där. Du, vad vill du komma med det här? De som är mest representerade kan få visa. Ja, så gör jag. Ja. Ikväll, jag tyckte faktiskt det var mest, det är ingen kurs på gång utan mest grycks på bordet här. Ja, så då kan väl någon frivillig från Grycksbo komma upp och se något och ta emot presenten. Inte en enda en. Så här! Då gör jag så här att då går jag ner och sen kan ni vinka lite diskret så här så får ni en liten present då.
Men du Mikael, vad har du för present då? Det är en Saab Turbo. Du klok. Men här, vi kan väl inte ge bort en hel bil? Det har ju inte vi någon täckning för här. Men du kunde få det IF köpa ett helt hockeylag utan någon täckning så kan vi ge bort en bil. Ja. Det här är inte idrottsvärlden här. Nej, nej. Nej, vi tar lite mindre då. Det blir en koncentrerad pucko. Ja. Medan Mikael försöker hitta någon grixbo här nu som vågar ta dem att det är för grixbo. Ska jag komma med ett par upplysningar? Vi kan glädja alla surfare. Ja, ni som surfar på nätet såklart. Vi har naturligtvis en egen hemsida som alla andra. Och den hittar ni på http://www.grycksborevyn.se. Ja. Jag bor på Rappvägen 5, är mycket enklare. Ja. Och så har vi också en paus då, mitt i revyn här. Och då kan ni gå ut i foajén där det finns någonting att äta och dricka. Men gör inte som ett par gjorde här igår kväll. De hade aldrig varit på revy förut, så när de gick ut och i foajén så gick de fram till Agneta, hon som sitter i biljettkassan. Och så frågar de, hur vet vi när andra akten börjar? Jo, men det är lugnt, sa Agneta, vi ringer då. Ja, vad bra, sa de. Och så gick de hem och de kom aldrig tillbaka. På tal om kom tillbaka, så hade du sett Johan Sund nu? Nej. Nej, han skulle ju vara med i första numret, men hans knäbyxor, de låg oanvända i logen, så inte vet jag vad han tar med. Ska vi bara sitta och vänta för att se om han dyker upp då? Nej, men inte kan väl folk sitta här och vänta på någon av aktörerna, eller? Det måste vara fart och fläkt, vet du. Och vem vet när han dyker upp? Ja, då får väl revyn rull på då, får vi se om han dyker upp någon gång. Ja, det blir som i det övriga samhället då. Något höger eller någon politiker, jag har ju till exempel finansborgarrådet Hult som har väl gjort bort sig lite grann. Då blir det lite oroligt så här och lite beskyllningar och detta är oacceptabelt i en demokrati, det här måste utredas. Men snart nog så rullar det på som om ingenting har hänt. Affär, det är helt visst rätt tryst stå i affär. Kunden han gnäller, skäller och svär. Han muttrar men aldrig berömmer. Affär, chefen han bråkar, tråkar är tvär. Jag blundar och kvar dagen glömmer. Thank you.
Det var inga extra pris på det där idag. Då får du komma tillbaka nästa vecka. Visst kan man skratta och le, men det kan inte jag. Visst kan man låtsas och tro att det aldrig händer. Men det är ej lönt. Låtsas om det är något man drömt. Minns allt för väl när landet miste sin själ. Visst kan man gå på revy, men det kan inte jag. Sörja varenda minut ägnar jag min dag. Och hur kan få sommar ingenting förstått, att bara glömma den dag. Nej, det kan inte jag. Allt var intriger och spel. Vad hjälper det? Den där fredagen, alltid klart tack vare San Maran. Då min Nej, men sitter ni och griner? Ni ser ut som ni har svart i obrakamorot allihop. Nej, men du vet inte hur det känns att tappa sin framtid, tror du, eller det hör jag det. Nej, men det ska vi inte göra. Det är ju nu vi ska se framåt. Vet du, jag har nämligen ett förslag hur vi ska göra med de här ansökningarna. Vilken ansökning? Vi ska söka vinter-OS. Nej, nu ska vi ge bort det igen. Det kan ägert spöta en farlen, han kan ge bort det. Du, vi ska söka vinter-OS. Det ska bli bjus-os. Och en ägert, han har försökt så många gånger, så du vet hur hej, okej? Vi söker. Men du, det är ju helt absurt. Östersund ska ju söka. Ja. Östersund har gått förbi den här kommittén. Bjus söker, Grycksbo och Sågmyra ska vara med arrangörer. Ja, men då lär jag förklara lite hur du har tänkt det. Ja, då har jag tänkt så här, vet du. Att det här själva skidstadion, här lägger vi på Dödsbergen. Där har de arrangerat skidspelen för några år sedan och gick otroligt bra, vet du. Ja, och sen har vi ju klart och färdigt den här finrestaurangen på den. Johan då, vet du, han lagar mat och det kan
finfolket gå och vippa och greja, vet du. Och så kan Lars-Åke få gå den och pysa med en här samarang på de här gassan. Ja, visst. Och på en där fin scen nere på täckta där. Där blir det invigning, är vi priser och mer. Vi tar nävelur, vi tar bockhorn, vi tar perola. Han brukar aldrig vara nöbjuren på sånt där. Väldigt många sporter var det tänkt att alla de ska hålla hus någonstans. Vad bra att du sa, då skulle vi se så här, då skulle vi se. Och ljus var det. Så här blir det. Änta fin, änta fin. Du har varit bättre. Det Bjursos internationellt, så här vet du. Jag har internationella det på Sackmyra, det tagit bort pricken. Sen har jag lagt ut lite sportar här och där och grycks på, så är det vägar milla, man kan äta ner och man kan kuta milla. Men du, att det ska vara som sågmyra eller sagmyra, begriper jag. Men, det blir lite hackigt att säga, men det går. Ja, ja. Men vad är det för mastar du har den där? Mastar? Ja, precis. Det där är huppbackan ifrån Lugne här. Ja, visst. Vi monterar ner dem ifrån Lugna och sätter dem på händerna på Tällbergsbacken. Sen får vi finaste backhuppabackar, vi underbackar och klart det gräver på en gång. Men sätta, det är väl inte bara att sätta inte? Du, jag ringer till Bove Jansson, eller Snickar Svensjöte, eller någon annan sån här entreprenör. Och nu rasslar dem iväg lite huppbackar. Jaha, visst. Och kör vi när det är bingolotta är det inga andra bilar utan. Publiken då, vad ska den vara? Publik? Ja. Har du sett någon gång att du har kommit och följt den när de gör några arrangemang i Sågmyra? Och nu har vi ju ingen backhuppare som flaxar iväg nu heller, så är någon risk är kommit. Ja, ska vi gå att det var, finns väl folk som kan göra något, så blir det väl bara att köra upp en curlingbana på Mosbodammen. Men när man bortser från det här, ska det inte vara några inomhusarenor? Måste man ha några sådana för ishockey och konståkning och sånt där? Här blir det i kyrkan! I kyrkan? Vad menar du? Här blir det i kyrkan, vet du. Då, nu ska vi se, vi ska vara uppe lite mer. Och då har jag ritat henne, alltså ståndtänderna. Ljuskyrka, och sen är det uppifrån den där läktaren, den där linkyrkan och den där Dalborg brukar sitta. Jag ringer till vaktmästaren. Han saxvalspojken. Han slår av värmen bara ett par veckor innan och blir utkyrt på en gång. Sen drar vi undan och bänkar henne och så spolar vi upp en hockeyplan. Ja. Och så kör vi. Och på läktaren, där får det här VIP-folket sitta. Ja, och gå fram och tillbaka. Och sen får Elisabeth Pettersson, hon får spela när det stilt i spelet. Perfekt! Ja, ja, B-gruppen! B-gruppen måste bli grycks på kyrkan! Och Andreas som får spela i pausen! Änta mot ord, vad bra vi vet! Och då så ringer vi till Mats Dahlbo och han får spela lite flöjt! Ja, jag tror inte. Hur då? Han slutar aldrig. Det har du rätt i, det är ingen idé. Hur kan någon människa vara så naiv? Så han tror att kyrkan upplåter plats för ishockey. Ja, men du har inte läst i tidningarna att staten ska lämna kyrka snart. Och då blir de otroligt intresserade av PR och sponsringar och inkomster och biljetter och allting. Är inga biljetter som en plätt, vet du? Bandy? Här blir Grycksbo. Ja, lurut. Där har de gjort en ny bandyplan. Ja, och han ligger alldeles efter järnvägen. Så då kan de ju ta järnvägsvagnar dit, sitt kvar i vagnar under matchen. Så kan ju som tåget upp fram och tillbaks. Vart detta anfallet går upp och ner då. Det var lurut, vet du. Och du, de kan spela på nätterna. Ja, de har ju så fruktansvärt duktigt lyse. Har jag sett? Ja, fint som... Åh, vad lurut, vet du. Ja, du, det brukar komma väldigt mycket folk till såna här tillställningar. Och vad har du tänkt att de ska bo någonstans? Finns det någon plats i det här området som har så mycket tomma hus som är fint här nere? Vi har nästan hela Tidstrands. Vi har Daleks. Vi har kemisk raffinerier, eller vad det är kemiskt, vet du. Vi har Solhöjden och vi har
Herrgården i Sågmyra, vi har herrgården i Grycksbo. Då går och rassel ihop lite färdigt där. Ja, man får maka ihop sig lite. Ja. Ja, men du, beträffande det här herrgården, både i Grycksbo och Sågmyra, så vill jag minnas att vi får lov att göra lite rustning där, för på sistone har det ju varit lite dåliga element där. Ja, det har du rätt i, vet du. Ja. Men du, skidskytte då? Skiteri här har jag tänkt på med. Här blir uppe i starten på rådelbanan. Och vad har du gjort av rådelbanan då? Karta över Mjus City. Den är Körsvägen, Rättviksvägen. Åker in i Körsvägen förbi Konsum och banken och bort ur Körka. Är ni med? Ja. Rådelbanan kommer att starta uppe i Hagen. Parkeringar blir efter Backbovägen. Och vi kan parkera ända bort till Bultbo. Och vi kan till och med ställa bilar efter Backbo Skurum. Ja. Här blir våra, för de kommer aldrig upp därifrån. Sen kör vi det här rådelbanan ner över Hagen. Förbi Walter Elmström. Förbi Thomas Björklundsäs. Och han som har en sån otroligt stor altan på sin stugga. Där kan det här vippfölket stå igen. Och han är aldrig hemma. Ingen märker om vi står där, för han är aldrig hemma. Fantastiskt. Sen fräser vi iväg utöver Backgården, förbi Betelse Svischerätter. Och så gör vi en stoppsladd nere för banken. Ja. Precis. Ja, visst, vad var det skiten i vi var på? Visst, ja. Jag glömde bort här. Då gör vi nog bekvämlighetsinrättningar på Bonperediks liv. Ja. För nu får man inte köra ner i sandbäcken som man gjorde förr, utan vi tar och samlar ihop i rör. Och sen drar vi ner och så går vi inte Walter Hensson. Han kan samla ihop det, för han var van och körde det här tunna för som jag stod. Vad stod det? Björskommun stod jag på. Han är van, vet du. Och sen samlar han ihop och kan han dela upp så det blir lite lättare och lägga på fat. Och så rullar han ner det till boan. Där den där får säljs köttproduktion. Ja. Ha ut det på åkran där och så kan han få finaste kött och sälja till Johan på Dösberget. Ja. Då har vi klarat det här kretsloppskravet som EU ställer. Inte otroligt. Inte otroligt. Ja. Men målet då? Målet är väl att de ska slippa hälsa. Målet för rådelbanan såklart. Ja, det är beten. Beten? Ja, har de klarat sig utöver bankvården helskinnad, då vill de nog gå in och ta gud istället. Ja. Då går de in i betel, för jag är ju stängt i kyrka, för den är hockey. Men du, hallå här. Hur har du tänkt att de nödiga ska ta sig ända upp till Hagen om du har rådelbana efter hela vägen? Ja. Har du tänkt på det? Ja, just det. Tänk inte på det. Just det. Där sprack bubblan. Nu kom jag på en gång nästan. Du, vi tar och gör en tunnel ifrån Bonperediks lind rätt genom berget och ut i vägen till Andersbo. Och du, vet du vad jag säger? Vi ringer till Banverket och Skanska. Ja. Och så köper vi upp det på partiet med Rockasken. Rockasken, ja. Här billigt. Och så täter vi tunneln med det. Ja. Och vi behöver inte vara oroliga att det rinner ner i dricksvattnet. Nej. För här tar vi ifrån Sågmyra. Ja, och dit är det ju uppe. Ja. Ja. Jävlar. Vad inte lurer? Ja, du, en sak. Medaljer. Hur har du tänkt med här? Medaljer? Här hade jag tänkt att det här ska bli en egen gren. Jaha. Ja, därför att då gör vi så här att vi skickar ner dem till det här inmutningen nere i Smäling. Ja. Och sen får de gräva. Och den som gräver upp störst klumpen, han vinner, vet du. Ja. Det är otroligt. Perfekt. Ja, så får grejsarna blank på dem där lite. Ja, då blir det ju alldeles som riktiga medaljer. Det är otroligt, vet du. Ja. Ja. Det ska väl brinna en sån där olympisk eld också, va? Och vad har du tänkt att placera den då? Ja, du, han hade jag tänkt på med, vet du. Jaså? Här ställer vi på bävern i Körsvägen. Vi ställer upp en stor stacka på bävern så här. Och så tuttar vi på att det brinner lite. Ja. Ja. Och så brinner den helt ner sakta. Och då ser det ut som den här bävern äter ovan ner på den. Det här är OS, det är faktiskt 2 veckor minst då. Har du tänkt då med det här med hur den ska brinna, vad det här bränsle ja. Anbelangar. Hur har du tänkt det då? Du, med vad bränsle anbelangar så är inte jag nog orolig. Tänk så många grenar som här ska avverkas. Thank you.
Är Loke på TV nu? Jag bara undrar lite så här. Är det någon som har en bil utan henne med registreringsnummer 495? 495. Är det ingen som känns vid den? Nej. En gråmetallig Mercedes 797 lux med rösteskufflucka. Det är ingen som känns vid. Nej, klart att det är så många som är ute och åker Mercedes. Ja, vi skäms kanske. Hur som helst så är denne någon har fått en böteslapp som jag har spänt på rutan. Nu var ni lite nyfikna och drog åt er öron, va? Det är fullt normalt, så är vi funta. Det är så att vi inom polisväsendet har en driv. Vi är ute och kontrollerar reflexanordningar. På höger bakparti på alla bilar i landet. Den är vi som känt sig skyldig direkt. Ja visst, och den här ABA 495. 495. Har slarvet och lortet reflex. Så här gäller ju att göra oss rent och visas upp inom en vecka. Och så 800 bötar då. Och fortfarande ingen som känns vid den. Du, den är bakom 60 wattan. Kan inte du spela lite med han så där? För ett skyldigt anlete här ser jag direkt. Men är ju från fel höll. Ja, resursen också. Det är kvinnlig intuition det här, ser du. Ja. Se vad mycket folk vi tar idag. Klätt upp sig var de. Ja. Du, Danne. Är det din Mercedes? Ja, inte behöver du krypa ner och skämmas för här. Det är så mörkt så är folk sidan att jag rådnar henne. Oh. Hur är det? Har du varma kläder med dig? Har du varma kläder med dig? Har du varit ute av sidorutan när jag stod den och skrev på lappen? Ja, det var tre ungdomar. Kuta förbi, knacka till och truta. Hur då tycker en ungdom vi har? Jag är bättre i bjurs. Hur är det? Har du stereon försäkrat? Va? De tog han med sig, ser du? Tänk inte konstigt att folk är funta. När det gäller någon annan, då är det väldigt lustigt liksom. När man står där själv och kontakter för försäkringsbolaget, då är det inte nog kul. Fråga mig, jag vet. Här ni hörde alldeles nyss. Här var Vangstad. Ja, inte som ringt, ja, inte personligen, utan det är så ser det att vi, ja, Vangsta är chefen för er som inte vet det här. Så han har dragit in så otroligt mycket. Och vi då som är kvar är hit. Ja. Ja, vi som är kvar, vi har fått fler rastar som kompensation. Förr hade vi en rast på en timme. Vi åt, vi vilade, gick på huset, umgicks. Nu har vi fått 6-2 minuters, 3-5 minuters. Så kompensation, han är snäll Vangsta. Så vad här, så var meningen nu? Larmanordning, 2 minuters. Ursäkta, återkommer snart. Är du sugen då? Jag säger bara här. Och här är lunchrummet här borde. Kul. Du, får se om de har lika roligt åt när du äter.
Om vi ska försöka gå lite allvarsamma innan henne. Så undrar jag hur många av er är det som har garage? Upp med händerna nu. Behöver ni vara bryd? Se, titta, jag var inte illa det. Två garage på 280 personer. Jag har dubbel garage, ja. Nej, men det lär väl vara någon mer som har garage. Jag ser nog känt ansikte henne där. Och jag vet att ni har garage. Nej, det vet jag. Du har garage. Det vet jag. Hur är det? Har du bälte på dig när du är ute och kör då? Är det någon som har bälte på sig när du är ute och kör bil då? Om vi säger så. En, se, där har vi en som har bälte. Det var bra. Då frågar jag bara så. När ni går ur bilen, öppna garagedörren. Har ni tagit över bälte då? Ja, här underlätt. Det har jag prövat med oss det. Sen går man ju in och sätter sig i bilen igen för att köra in fordonet. Sätter ni på er bälte igen då? Nu blev det lite sådär generande skrattande. Hade inte vi bältesvång i landet? Det här vill jag bara säga som ett litet tips. Hösse med vajs. Här är vår nästa driv inom polisen. Och det är allvarliga saker vi pratar om här nu. Den kom till Mona och Mankler hörde här. Det är våra nästa driv. Vi ska ligga vid era garageinfarter. Spåna med värmekameror och doningen. Snubbeltråd om det behövs. Så bäst ni se upp, för det kan jag vara. De kallar mig för skuggan. Jag tycker det är lite hjörnet, ja. Det är dålig respekt för övervårdnad, om man säger. Hej. Den här bussen bakom henne, han frågade om inte jag kunde vara med skärsk sen. Som här skulle vara så omöjligt då. Han tyckte det var ett hemskt snyggt råmaterial att arbeta med, sa han. Ja, och det här med garagenfartar, och det är sannat som jag pratar om. Det är så att vår paroll inom polisen är spänn på även i garagen. Bjurskar är vad jag är, bara en bjurskar tror föll här. Bjurskar är ifrån Bjurs, bara i Bjurs vill jag höll hus. Bara jag går ut borta min knut, folk tycks förstå var jag kommer ifrån. Hur det nu går till inte vet jag här, men hur är jag till? Vi svarar så här. Bjurskar, arbete i stan, äter åt hem som en är van. Sivert Skabelvarken är av en stark representation som en bjurstation. Åker full i lag, full bil var dag, spåret föll in
mycket bensin. Nog är det så vant nåt ett öran att inte nå ljuskar sägs bra till brett och skulle vara snål med lite vett. Men dem som säger så, han det vet det förstå. Allting en spar är bra det ha kvar. Och dem som trodde att vi är dumma skulle se förståndet kvar på tacket vi spar. Bara vill visa på en sak. Ja, en som en tror alla gånger sig. Nej, de har stulit ljusmålet och tagit ifrån det på där ut. Ja, oh, är så. Ja, vi gjorde nog bitar för den här sig. Men då kommer nog engelsman hit och tog dem och stod dem för oss och gjorde nog utländska texter på dem utan att veta nå vad de handlar om sig. Nej. Och här ska vi visa er nu med ett knippe ljuslåtar. Ja. Vi ska göra liksom med popperi. Ja, eller mer då som är medley då. Mm. Vi är mer som är medley popperi då. Ja. Hopp. Den där första låten vi skrev, skrev vi på 50-talet. Sen svickade han iväg över till England. Och där vart han kallade för Rocky Robin. Egentligen så lät han så här. Ja. Sätt på sig mössa, vantar och skor. 15 år han fyllde, sen nu var han stor. Starta mopeden, gasa och for. Ut genom dörra kom då hans mor. Rocken Robin! Ah! Rocken Robin! Asse då! Ta på den rocken kalla så blir du förkyld. Flytta sen ihop med täckbetes Gunn. Bilda familj med ungar och hund. Skulle ut på jakt med jaktlaget sitt. Väl ut på gården kom kärga ut stritt. Rocken Robin! Rocken Robin! Nej! Sätt på den röken för annars så blir den förkyld. Hur han än försökte var han aldrig nöjd. Av alla tunga röka så var ryggen böjd. Hela året gick som en eskimo. På bildan var ifrån topp till tå. Robin är nu själv för kärringar vart du. Robin gick till kyrkan för att taga adjö. När prästen höll i tal och läst Jesu Krist tog han Robins hand och sa det till sist. Rocken Robin! Äh. Rocken Robin! Nej! Ta på dig rocken för annars så blir du förkyld. Äh. Är det mycket kvinnfölk henne? Har ni handväskor med er? Har ni nästukar med er i handväskor? För nu blir det älvesam. Nu blir det så tåran kommer. Vi har hört den här många gånger, men och här kommer just en vagn. Är han kärlek och så tycker det är fint. Ja. Jo, det här var en bit här som vi skrev någon gång den på 50-talet. Men han tog han och tog han till England och henne lät det bli med. Ja. Men så här låter den i verkligheten. I tag. Nu har jag hittat på det. Har varit svårt en nåde. Skulle just be dig
lätte bli vi. Vasken ha en vänte, vad skulle annars kände? Vill ha den närme, lätte bli vi. Var inte fint? Oskar, fint, men såg du illa värde? Nej, du tyckte han mig lite. Ja. Ska inte vara det? Nej, jag ja, i alla fall så... Kom över mig, säger jag. Det är fint, ja. I alla fall, nu ska vi ta en riktig bjusbit. Ja. En bit av en skomakare. Mm. Och här är ju typiskt bjus, det vet jag. Ja, tog jag hand och sa, det var någon, var från 50-talare här. Jaha, ja, mensan. Jo, och han döpte han till något så märkvärdigt utländskt som I'm Gunnar Knuckon Jordor. Ja. Fast det heter han inte han heller, utan han heter I'm Skona Klackarna Får. Just det. När klackarna får ringer igen, gå då till telefon. Då ska jag komma till det sen och så pussar det igen. När skorna klackar får så ringer jag igen. När skorna klackarna får ringer igen, gå då till fönstret ditt. Då ska du si på en stör som du aldrig sett för, och jag ska ge dig ringen som du vill ha. Höj vissel du, du språkar ann och sist. Att jag var liten här var jättetrist. Höj, snart har jag vuxit det. Då får du si med en skola klackarna får ringer igen. Nu går jag hem till dig. Då har skamman gjort klart och då sätter jag fart. Och jag har ringen som jag lövar med till dig. Att jag var liten här var jättetrist. Höj, nu har jag vuxit här. Nu får du si upp till mig. När klackarna får ringer ikväll, nu går jag hem till dig. För jag ska man gjort glad och då sätter jag fart. Och jag har ringen som jag dövar med till dig. Det här var inte lätt, nu gick jag slätt. Nu bröt jag stå med klackarna. Nu är jag ändå mindre än förut. Ni håller på med. Ska det vara sjungning så ska det vara på riktigt.
Lilla mig, så ska ni få höra. Det är bråttom, men det var så mycket bilar utan. Ja. Oh. Ja, ja, ja. Vad är det för något som är bak och fram på den här? Lappen är bak. Ja. Men nu tror du det här blir så bra egentligen? Ja. Är inte lite väl magstarkt det här? Du? Har du aldrig varit på svensexa förut? Det är dags att du övar det lite, för vad jag har hört så är det din tur nästa gång. Ja, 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 det blir det, men det är ju bara ett litet bröllop i prästboende. Det är bara du och prästen och svärmor som vet om här. Jaha. Jag tror jag har på lite tacken här. Ja, det. Här är du gubben din, var har du han någonstans då? Han är i Finland, ja. Där, ja. Är han i Finland? Ja, då har han bråttom hem då, heller. Nej. Det var någon rasande tur där. Jag tänkte om man skulle få se mig i dina klän, hörde du. Ja. Du får jag fråga till. Ja. Gud, vad kluddigt det var. Nej, men du, ja, fyll i. Ja. Du lär fyll i lite. Jo, jag börjar på en fråga. Ja. Alltså, den här brugummen nu då, som vi ska ha svensexa för. Ja. Hur i frid nu får du hit han då? Jo, jag har bett han komma hit och hjälpa mig och laga en läckande kran, förstår du, för det. Ja, och sen då sätter du in alla klutar på att förföra honom. Och när du har honom i dina armar, slår du på den här videokameran här. Jag har visat dig förut, vet du, hur du trycker på. Ja, det kommer då. Och då ser vi alltihop sen i bygdegården. Har ni storbilds-tv i bygdegården? Nej då. Men det syns bra ändå, ser du. Jaha, du. Men tänk om den här brugummen skulle känna igen med Ola. Du, då blir det så här, Sivan är bekant med en transvestit. Då skulle det bli mycket prat på lunchrummet på måndagen, hör du. Jo, du. Men du, nu har inte jag Tino längre. Du får klara dig själv nu. Men om det dyker upp en tjej utklädd till kar, då låter du henne tanka lite och så skickar du henne direkt upp till bygdegården. För hon ska nämligen förföra bruden, precis som du förför brudgummen, vet du.
Men du väntar nu, vart det mycket? Ja. Först kommer en karl. Ja. Som ska laga en kram. Ja. Och så ska jag på en lite av förförande. Ja, precis. Av Gud i himmelen. Sen kommer ett runtimmer. Som ska tanka. Ja. Som är utklädd en karl. Ja. Och så ska jag direkt till bygdegården. Ja. Du har fattat rätt. Du, jag lär kila, ja. Ja, nu lycka har jag till. Fattat. Hej då. Nu är jag med om ett tag. Först kommer en gubbe. Först kommer en gubbe ute. Och sen kommer ett fruntimme. Det här är det värsta jag vet när karar klir ut ett fruntimme och fruntimme skickar ut ett karar. Jag tycker det är pinsamt, tycker jag. Men jag fick ju en liten slant förstås. Och bor man i hus är man ju tacksam för här. Jag tror jag lär ha lite ricka nu. Det var långa gänger. Den var nästan som det ser vån och explorer. Och hur sjakar ricka. Det var länge sedan det var julmust inne. Och jag var alldeles all. Nu kommer den där brugummen. Nu lägger jag iväg och stiger upp mig lite. Det var julmust. Original. Ah, kan bokke. Hemslöjda bästa märk. Hej. Hej, hörde du. Det är jag som är utan tuttan. jag heter Bengt. Och jag har du ska ha nu. Alltså kran, han är på den, ser du? Jaha. Ja, kanske du har lite verktyg i fickan. Det mycklar med. Jag vet att kranen är där uppe. Jag bor här. Bor du här med? Ja, visst. Vad var det du heter så? Bengt. Heter du Bengt och bor här med? Ja, gift med Sivans. Nej, men så tokigt det var, hörde du. Jaha du, vad är Sivan då? Nu vet jag inte riktigt. Nej. Nu var jag så förvirrad, hör du. Jo, Sivan är ju på möhippa, va? Ja, så var det, och jag skulle bara hit och låna klänning av Sivan, ser du. Ja, visst. Men du, är inte du i Finland? Ja, jag vet. Jo, jag är på väg dit. Jag ska dit sådär. Jaha, ja, just då hade jag fattat fel alldeles. Jaha, du. Jaha, du. Vill du ha? Jo, ja, du tror jag behöver mycket. Ja, så du. Sivan är på möhippa. Ja, då kommer inte hon hem på ett bra tag då. Nej, jag kan tro att vi är borta länge. Ja. Jaha, du. Var det rutan tutan det sa? Ja, men ja, det var det, men nej, usch med det. Nu tycker jag att det nästan blir pinsamt. Kom till lilla Bengt, va? Så här är det. Jag är en transvestit. Så är det. Vad tror du att Simon ska säga? Va? Vadå, Sivan? Ja, du var på att peta. Du har sånt pinsamt, berättar vi inte för Sivan. Nej, men då kastar det lite. Då kastar det lite. Jaså, är det på det viset? Ja, det så är det. Mycket då? Då kastar det 6
500 kastade den. 100 sa du? 100, då läcker den lite. Men 200. Du hade inte en. Jaha, nu har jag inga problem. Sant, jag har 4. 300. 300. Ja, men 4 då. Men fyra. Då ska det inte ett ljud. Min mun är totalt försegrad. Ja, det här vill jag inte ska komma ut. Nej, du. Pinsamt. Mm, pinsamt var det. Transvestit. Fy sjukt. Du, ja, men... Du, nu kommer gubbeten. Nej, jäklar. Den där vill jag inte träffa. Absolut inte. Du har inte sett mig. Hej då! Jag är alldeles tyst nu. Hejsan, hejsan. Jag söker Bengt Persson. Går det inte lika bra med mig, för jag heter Utan Tuttan? Är det Sivan, alltså Bengts fru, det här jag talar med nu? Alltså, nej, alltså du... Jag har några... Tuttan var det? Ja, Rut. Jaha, Rut. Jaha. Ja, förlåt mig. Ja. Jag kommer med några papper. Jag var vid busshållplatsen och där såg jag Bengt Persson. Men han, när han såg mig så vände han och sprang hemåt. För jag tänkte, han är väl hemma, Bengt, tänkte jag. Vi har papper åt honom som han ska skriva. Den där kran han öppade, den är. Kranen? Har du några verktyg i vilka då, kanske? Vet ni vad? Vad gör ni? Ja, men du, nu kommer jag på, du är nog ett utklädd fruntimmer, du, hörde du. Ahahaha, du är riktigt pelare nu, det här, du. Du är riktigt gosing, du. Jag är kronoinspektör Berg. Jag vill och kommer i fortsättningsvis att vara man mot vissa andra. Rör mig inte. Vill du ha bevis på att jag är man? Adjö här inne. Nej, men... De är ju värre än Clinton på den här stället. Nu kommer en te, gubbe, hur gör jag då? Tjena, Rutan, hon inne? Nej. Hörde du, nej. Ja, jag var sagt att du skulle vara tankning henne, men ändå hemma. Ja, just det, det är ju dricka här, ta lite dricka här. Är det här? Var det här dricka det? Ja, det. Får jag fråga om du är karl eller fruntimme under det? Ja, men fruntimme såklart, vad tror du då? Ja, nu är det så förvirrat, jag förstår ingenting, vet du. Ja, men jag ska vara med på en möhippa. Jaha, du. Jag ska förföra den blivande bruden. Ja, då fattar jag. Skitgul ska jag ha. 800 spänn skulle jag få för besväret. Lätt förtjänat. Du är ju precis som jag ska ju förföra den här blivande brudgummen, vet du. Ja, visst du. Och du är kommen alldeles nyss och jag trodde att det var han, men jag tog fel något så fruktansvärt, vet du. Vad tokigt det var. Du, varför pratar vi så här förresten? Varför pratar vi så här? Ja, men det är inte lika bra att vi övar oss då. Så vi är en riktigt bra rolltolkning. Ja, just det. Ja, just det, alla var. Annars kan ju gå åt peppan, vet du. Och vad får man kalla en sån här liten pingla då? Jag heter Utan Tuttan. Utan Tuttan. Vad var det du heter då? Får jag kalla dig då? Gunnar. Hej Gunnar. Kan säga, hej Gunnar. Hej. Är det videokamera det? Ja, vad sa de tv i bygdegården sen, vet du? Ja, vet du. Jag tror jag ringde jag eller ut och ringde jag gjorde. Hallå, hur gör du? Ja, du. Du, det var Sivan som ringde och sa att brudgummen lite sen och bruden med sig, du. Ja. Ja, visste du. Har du bråttom hem, du då? Nej, tog henne. Nej. Det är kul att få komma ut och stå så löst lite ibland och släppa från den där gubben man har där hemma. Jaha, du är gift, du. Det är inte jag. Jag bor ensam hemma, ja. Ja, nej, jag är inte gift, jag heller, så nej. Ja, jag ska... Kanske någon gång, men vi skiter i den där tråkmån. Han är så gönö, han sitter där framför tvn och sappar och sappar så hela. Vad mörkt det vart. Det var som är så mörk där. Ja, men du, kan du komma till tuttan lite? Vad är du då? Kom nu. Det var annat än det var hemma. Vilka långa ansikten! Men Britt! Är det du? Men det är ju henne jag ska gift med mig. Ja, men det är din svensexa. Och det är din möhippa.
Ja, men så tog jag det va. Men jag trodde jag skulle dö när du började snacka om transvestit. Ja, men nu den där kronofogden var väl riktig i alla fall. Det var lilla jag. Var det du din tog som var den? Oj, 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 men oj, oj. Du, Sture. Vad är det? Vad menar du egentligen med att förföra en vilt främmande kvinna på det där viset? Va? Ja, men Mare Sappan och Sappan sa det. Han vet vad lite takten, vill han visa honom. Ett fyrfalligt lever för det blivande brudparet. De lever! Hurra! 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 En dag, peruk och smink, så vit en rås korsett och tjock, ett skärp, en liten brosk var redo för det som kallas maskerad. Hurra, peruk och slips med ränder i kavaj, kostym med ryxor pressad som ramkniv, så redo för det som kallas maskerad. Vi spelar roller, ängsligt ser vi upp till den som håller masken bäst, som liknar oss som folk är mest. Så kära ni, vi skar, vi dolt och smak i massor bort, så hårt så vintern rämnar och faller av. Visst är vi med lite smasker av. Mer kärring än sin fru det kan nog var den sanna könskvoteringen och redo för det som kallas maskerad. Hur rik, se dig omkring och tänk att grannen din är inte den som du tror dig se. Visst är vi med livets maskerad. Snart kommer ni dock att tappa masken när ni går ut och ser det dignande kaffebordet som vi så soka har dukat ut bara för er. Eller alla gott i gottsakerna som grycks på er på att det är försäljning. Så låt oss kära publik tappa masken, släppa loss, släppa fram. Så ses vi om cirka 20 minuter igen, fyllda av förväntan till akt 2!